Vi på höjdpunkterna. Det var en målrik första halvlek där Marcus Antonsson i hemmalaget inledde det hela. Han vänder bort Felix Bindelöv här och trycker in 1-0 för Kalmar i den 12:e matchminuten. Snyggt mål av Antonsson som sen tvingades kliva av i paus på grund av en vadskada. Men en snabb kvittering för HIF. Attackora ut med bollen till Christensen som hittar in till Bojanic som står helt bortglömd av Kalmar försvaret och enkelt kan peta in 1-1. Christensen med passningen och väldigt öppet till Kalmar försvaret. Sen är det unge Kalle Johansson med den här fina passningen till Tobias Eriksson. Med ett skott som går via mittbacken. Hellstrup Jensen in 2-1 Kalmar. Tobias Eriksson målskytt för andra matchen i rad för Kalmar FF. Sen är det en fast situation. Frispark från Anton Wede. Där är det Kalle Johansson, mittbacken, som når högst. Förbi målvakten Olle Söderberg och kvitterar till 2-2. Bra frispark utav Anton Wede. Mittbacken, Kalle Johansson högst, har det kvitterat. Sen kliver vi in i den andra halvleken. Där det är Attackora här med bollen. Passning in till Hallenius som behärskat placerar in 3-2. Det som skulle bli segermålet för Helsingborg. Attackora återigen i förarbetet. Och Linus Hallenius med sitt andra allsvenska mål den här säsongen. Och det räckte hela vägen till 3 poäng för Helsingborg.